Älskling, hej! Hej hjärtat, hej! Let's go! Så jag rage quittade här sist. Because, you know, we're going to the island. Of course, vem... Ingen kunde väl ha fattat att vi skulle gå dit i slutändan. Ugh. Goose! Oh, hell yeah! Honk! Vad har vi där? Wait, what? Vad är det där för djur? Huh? No, no. Vad har vi där borta? Long leg. Now, hold on here. Hold up here. Jag tror vi skulle göra någonting med long legs. Tutorials. Shock robots weak to shock damage using shock bolts. Ah, ja, okej, okay, well, dags att göra... Dags att literally pester the wildlife. Hey! Hey! Come here! Come here! Man! Shh! Oh no, no, nej inte du! Det var ingen som bad dig att komma hit. Ah, ja, du kan lika gärna komma hit hela vägen. I'm on the rock. Oh? Is that someone throwing rocks over there? What are you doing? Come hit. I demand your attention. What the fuck, Jörn? Come hit. What the hell? De här är en rave show of awesomeness. Come, come, come. I won't hurt you! Kolla, kolla, kolla! Ja, bra! Duktig fågel! Hit ska du! Kom! Kom, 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 kom! Oh yeah! Hit ska du gå! Shh. Jag vet inte hur det här vapnet funkar, men YOLO cockswagger, you know? I should have made more ammo. In hindsight, I should have made more ammo. Critical hit! This is loud. Jag har ingen aning om vad de här djuren gör. Come back here! Wow, okej. Alltså, de skadar ju varandra. Vad händer? Vad är det som händer? De skadar ju varandra. Är det en krokodil som kommer? Åh gud. You're loud. Oh no. You are so loud! Oh! Oh, that is so loud! Oh god, my ears! Woo! Oh, titta, det kom ju en krokodil! Where did you come from? Dickbag! Hey! Hey you!
Hey, have you seen this before? Oh no, that's just sad. Holy shit! Okay. I get it. I didn't mean what I said there. It's okay. We're cool, bruh. Oh snap. Oh snap, turtle. Ow. Burning. Shoot him in the eye! Oh god. I like this. This is war, son! Come back here! I'm the... You son of a bitch! You should have built your platform on anything but Linux. Woo! Oh no. Oh god. Yeah. Holy snap, fishy snooter. Please die! I'm scared for my life! Oh shit! Kan vi bara lugna ner oss? This is crazy! Oh gud, jag är helt svett. Whew. Didn't even break a sweat. Shit, I killed it all by sweating. Nej, please. Sir. We don't need to do this. Kan han brinna I vattnet? Oh my. You bet your flabbity white ass he can. Woo! Alltså om D-dagen vore så här intensiv, då hade det nästan varit intressant att vara med. Oh shit! Wow! Vad är det som smäller? No. Please. No more. Mercy! Please! I can't take this anymore! Holy shit! Oh! Okay. We did it. Rest assured, we did it. Oh god. I thought we were in quest on misstag. Nej, men det är ett misstag, you know, you never know. Allting du gör is the same anyway. Men, I mean... Det är inte så att jag kommer klaga. Det är så freaking awesome! Ancient debris. Alright. Oh, kan du gå back? Kan. Mm. Ja, precis. Text log complete. Okej, så nu ska vi till ön. Jag menar, let's face it, det kommer inte ens vara hälften så intense and interesting som det här var. Jesus. But you know. Vad
är det som låter? Don't tell me you're alive. You're dead. Don't dick with me. I know, earning the, this way, men... Oh, jag behöver bara collect my thoughts lite här. Så, vi ska till. We're going to the island. Har jag sagt att ni kan dricka kaffe också? Mm. Ah, it's so good. Men om det apocalypse händer, jag skulle sakna kaffe mest. But then again, jag tror inte folk skulle ha sån stor prioritet att loota kaffe, så jag tror du skulle hitta det. Förutom det finns någon dipshit där ute som ska ha allt bra kaffe. Ja, men titta! I'm sorry, but I'm not. Hon sa hon precis igen, all that will keep my stomach white. What does that even mean? Vad är det för någon skitas neonazi-lingo jag hör det? Oh, I guess I have to loot those crocodiles. Pray to God att inte fler. Those boys ain't messing around, alltså. Ooh, the weather effects. Ooh, weather effects. I like him. I like him, like him. Jag förstår inte hur en robot kan brinna i vattnet då. It's a little iffy if you ask me. Cleansing and bracing. När du vill sluta spout randomness så kan vi faktiskt fortsätta spela spelet, kvinna. Men du är inte bra på det, tyvärr. Så. I have no hopes. I have no hope for you. You are as annoying as they come. I'm sorry. Ooh. Vad har vi här? Chill water. Okej. Okay. Jag vet inte varför jag behöver det, men... Okej. Okay. Cool. Ah, titta, där är the trail. Igen. Nej, jag går min egna väg. Jag vet redan att det är här. Så jag behöver inte din hjälp. Så är det bara. Titta! Mer blod. Mhm. Ja, gick ni hit? Jag var ju här nyss. Come on. All right. Fine. Så. Det jag inte har sagt att jag har gjort är att jag köpte nya vapen sist förra episoden. Jag köpte två lila bows, en ny sån där boltcaster, jag vet inte, den var ganska dålig. Det är någon som har en prayer fit där nere. Ooh. Kill watchers. Ja. Remove machine parts, you can tear blast arrows. Ja, varför inte? Nej, vänta! Det fanns en sån här quest vi kunde göra. Vi skulle typ skjuta dem i öga. Ja, fine. Jag hoppas det här är... Precision arrows, ja. What are you talking about, dude? So
So you say. Ja, tydligen. Allt already? Stop it. Good effort. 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 I am left to my fate. I'm a soul chef then. Han ser inte totally att jag håller på att mörda alla robotar runt omkring honom. Vart är du? Hallå? Jag orkar inte leta efter dig så. Ja, där är du! Kul! Hello! Hello! I wasn't expecting to be found, especially not by a Nord. I wasn't expecting to find a half-clad Karjan soldier sitting with a drunk. I apologize for my behavior. I thought I was dead. Come on. Your commander asked me to bring you back to Daytower. I refuse to be led back to my outpost by Nora, like some prisoner. Fine. Go by yourself. Wait. Look. I got in a tussle with a snapmaw. It ate the half of me that was armor and bow. The thief is still in the water. Really? That explains the bow I found on its carcass. You defeated it? Alone? Imagine that. Do you want the bow or not? Thank you. I didn't want to die in foreign lands like my men. Yeah, whatever. Thanks for this. I need a minute to fix the bow up. Now the snapmaw didn't do it any favors. Yay. Another fulfilling quest. Bringing you back your bow. See, jag menar. Jag hade ingen aning om att jag fick en bow. Det är inte direkt som att de säger eller det finns någon indication över vad du får hälften av gångerna. Du bara plockar upp saker och du läser ju inte heller. För att nej, varför skulle du läsa? You don't need to. Du bara plockar upp skiten och håller käften liksom. Det är inte så in depth. Jag menar, andra RPGs alltså, ska du ju verkligen läsa om saker du får upp, men det här spelet är inte one of those alltså. Now let's see here. Har vi någon mer quest vi kan terrorisera våra underbara robotvänner med? Ja, just det! Nu ska vi ha kul. Hej! Oops. Shh. You saw nothing. Trip machines using shock wires. I can do that. Yeah, I can. Something like that. Something like that. That. Something like that. Come it. Come. Come. Så. En till. Vad gjorde jag där redan? Ibland gör du det så fort att jag vet knappt själv vad som händer. Aja. Shh.
vet att jag är här. Jag är där. Tror du det? I don't think he buys it. Hej, håll käften. Håll käften. Djur. Skjut med dig. Ah. Nämen. All right. Prosit. Ah, Rebecca, you're breaking the fourth wall. Du är inte så... Oh, good lord. Åh oh, nej, where did I go? Jag gick för att hämta mig kaffe medan den här underbara loading screenen är igång. Vad gjorde du med under eran paus? I wonder. Åh oh, gud. Hallå, fokus. Watch me. You and your family are well. I don't have any family, but thanks. Vad gör en gris här? What? Kom hit! Oj då, det var någons gris! Never mind me, I did not try to kill him. We've lived under the same sun all this time. Imagine that. Yeah, imagine that. Också imagine att det är två hinkar som är klippt i varandra, som att det här är en glitch in the Matrix, but whatever, let's... Praise the sun! I need to find Olin and learn everything he knows. Who the killers were, how they saw the device focus. One of them looks like me. Why they want me dead. Kom hit, fågel. Håll käften, kvinna. Det är ingen som lyssnar på dig. Åh. You know, jag trodde aldrig jag skulle säga åt en kvinna att hålla käften med den här kvinnan, alltså. Whatever she is. No. Mm-mm. Så! Ah, yes. Ja. Så kan man ju göra. Mm-hmm. Ja, vi tar väl den. Det blir inte roligare än så. Egentligen så vore det mer beneficial att ha göra mer pilar för mindre resources, men quite frankly, jag menar, mycket mer resources behöver jag egentligen. Vår quest är nu att vi ska gå till Capital of Sandom. Ja, du. Det är väl det vi gör. Jag menar, why not? Vad har vi mer on the map som kan vara kul att göra? Det var ju Hunting Proving Grounds och skit. Men, I severely doubt att det är någonting att göra. Because why? Why would I ever... Web. Hello, dickbags. Nej men titta. Kan vi knacka på en dörr? Have you heard the word of old Jesus? There's really nothing else I can tell you about the other Nora girl. I suggest you head to Lonesome Rock. Sure. Sure. Won't cost you a shard just to look. But it will cost you a lot to touch. Hey! Making inappropriate jokes. High five. Wow, den här armen är så ful. I have to have it. Crystal braiding. Vart kan man få det ifrån?
Luminous braiding. Charge your heart. Se, varför har vissa tre arm pocket? Varför har... Jag fattar inte. Åh, ingen protection men highly customizable. Yeah, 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 whatever. Jag har inte behövt någon armor hit. Det är så jag behöver inget armor nu. Det är exakt samma sak! It's like a city of clones! Help! Take me away from this place! No! I'd rather die than listen to your dialogue! Help! Oh, actually. Ah, yes, suck it up. How about a knee injury? Hey. Any secrets I need to know about? No? No? Well, I wasted my time. Oh, well. Fan, vi ska ändå ner här så. Ooh. I like this. That's some... Mighty fine illuminations för att vara en grotta, alltså. Mm! So good! I could eat it! Mm! So tasty! Ooh! You wanna kill Liberty innan vi avslutar den här episoden? Oh god! Ah, det kan inte vara bra. Hey! Hey you! Hey, you. Come here! Vadå, kan du inte skanna den? Why? What do I... Oh, är vi i öknen nu? Hey, look at that! Ooh. Nej, jag kan inte skanna den tydligen. Min gissning är att den här fågeln är svag mot eld. Oh, or not. Hey! Dickbag. No? Oh man. I have to go all the way up to him. Hello! Jag dödade en kanin. Vad tycker du om det? Oh, you didn't like that, hey? Det kan inte vara bra. Woohoo! Rave show! Oh, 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 oh. What is going on? Woo! Jag har hört om någonting. Jesus! Vad är det här för fågeln? What is this bird? Yes, yes! I'm coming, boo-boo! Thank you.
Damn, that's scary! Liberty is scary! No! Please stay away! I don't want freedom that much! Please! Stop! Oh, ow. Nope. No! Okay. This is fucking awesome. They had to put an NC in there for fuck's sake. Help! Someone help me! Oh, Lord. Hey, flyg inte höger upp iväg från mig. That's cheating. Jesus, hur mycket tål den här rövhålet? Yes. Jag börjar bli lite concerned. Oh. Kom tillbaka. You're soon dead. I'ma get. What are you doing? Du kan inte bara flyga iväg från mig. Kom tillbaka. You dick. No. That was my kill. You fuck off. Oh. Holy balls. Okej, okay, end of the episode. Det var inte bättre än så här. Tack Rebecca för att du kollat. Vi hörs sen. Hej då!